Äntligen hörni, varmt välkomna tillbaks till morgonpasset i P3. Dagens gäst är superstor inom Twitch och har gjort det i ett par år, eller? Ja, snart 4 år faktiskt. Ja, i ett par år. Och vi ska lära oss precis allt om Twitch, hur, vad och varför. Varmt välkommen till morgonpasset i P3, Annie Fusion! Hallå, hallå. Hej, Tja. gud, vilket varmt välkomnande. Ja, men det är det minsta vi kan göra denna söndag. Hur är läget med dig? Det är bra, det är jättebra. Tack så mycket för att få vara här. Men Ja, vi är kul glada att att ha det här. Ja. Vi ska lära oss allt om Twitch och hela den här världen. Men först och främst vill jag veta, hur är din dygnsrytm? Är du en morgonpigg person? Vad är en morgon, tänkte jag nästan säga. För jag har inte sovit i natt. Nej? Så att det här är liksom sent på dagen nästan. Eller så är det en dröm. Du kanske ligger hemma och försovit dig till programmet. Det är sant. Ja. Men Det tänkte jag inte på. Jag gick la mig vid 1 i natt och då gick jag in och kollade på din stream och sa okej, undrar om hon streamar idag, om hon har gått och lagt sig i god tid för att komma till radion. Då satt du där vid typ 1 och var mitt inne i det. Jag tänkte så här, hon kommer inte gå och lägga sig på minst 2 timmar. Nej, För det var, ja. folk snackade, det är inget man bara kan avsluta. Och så tänkte jag, hon kommer inte sova och det har du inte gjort. Nej, Och hur länge? så jag tänkte sova. Så jag slutade streama runt klockan 3-4. Vilket är lite tidigare än vad jag brukar på en lördag. Jag tänkte jag ska sova i 2-3 timmar och vara lite piggare än vanligt runt den här tiden. Sen så såg jag att Ninja, som är en väldigt stor Fortnite-streamer, han hade en liten specialturnering som pågick. Och det var så himla kul att se på det. Ja, för jag såg att han trendade på Twitter. Att han tränade. Nej, Trendade. trendade på Twitter. Precis, Ja. precis. Ja, så han har det är något, jag vet inte exakt vad som händer där, men det är någon typ av turnering där folk får tävla med honom på plats och om de lyckas döda honom i det här spelet Fortnite då, så tjänar de $2,500. Oh shit. Oj. Men alltså, om vi tar det från allra lite som så här basic, vad är Twitch? Okej. Det är en sån där jättejobbig fråga att svara på egentligen, för det är så svårt att förklara för folk som inte riktigt som inte är insatta. Men Då jag ska säger försöka. jag så här, vad är inte Twitch? Ska försöka ta det från början. Twitch skulle jag säga används främst för att livestreama spel. Vad är livestream? Ska jag bara? Ja. Jo, men det är en bra fråga. Ja. Så vad är livestreaming? Livestreaming är videos som man spelar upp i realtid online. I mitt fall då, jag använder en webbkamera så folk kan också se mig. Så jag har mitt spel. Det kan vara vilket spel som helst. För mig är det oftast World of Warcraft. Så jag har mitt spel uppe så att folk kan se det. Sen har jag min kamera. Folk hör och ser mig. Och så har jag en chatt. Och chatten kan vem som helst gå in på, läsa, vara med i chatten, man kan skriva och jag ser det live medan jag spelar. Är inte det störigt? Multitasking på hög nivå. Det är typ som, tänk dig YouTube, fast kommentarer kommer i efterhand på YouTube. Just det. Men tänk dig att du skriver en kommentar på YouTube och sen så ser personen som är i videon din kommentar, så kan hon eller han svara på det du säger. Men det jag tänker på är så här, typ de gånger jag själv sitter och spelar och så här, typ ibland så kanske min fru ringer mitt under ett session och man är så här vilket resulterar i så här, typ dag 2 efter. Jag bara, vart ska vi någonstans? Men du sa ju ja igår. Man bara, Exakt. well I guess. Ja, men då åker vi då. Alltså hur liksom blir det inte liksom att du inte aldrig kan liksom hoppa in i spelet utan Att man du blir distraherad, tänkte du? Men tänk dig så här att du är helt inne i ditt spel. Helt inne, ja, men där Helt är inne. Så lyckas du, till exempel om det är ett skjutspel, du lyckas döda någon, då kommer hela din chatt bli helt galen. Bara, oh my god, såg du det där? Och det ger dig mer energi och gör att du har det mer roligt. Eller jag känner så i alla fall. Alltså lite som att man spelar med kompisar som är med och bara sitter och kollar. Tänk dig så en hemmamiljö. Att du sitter och spelar PlayStation eller vad som helst. Så har du en massa kompisar som sitter på soffan bredvid och bara hejar på dig. Men får man inte prestationsångest då? För jag kan bli, om folk sitter och tittar på när jag gör saker så gör det mycket, mycket sämre än om jag sitter ensam och bara gör det. Jo, det kan påverka det ibland, absolut. Desto mer van man är, desto mindre stressad eller nervös blir man. Men absolut, det är många som känner att de spelar bättre utanför streamingen. Ja, men hur var i början? För det måste ju varit
svårt, för jag testar att streama. Jag tycker det är svårt att sitta och vara underhållare samtidigt som jag är för ego tror jag vill spela spelet, inte liksom sitta och vara rolig eller sitta och underhålla folk. Hur lär du dig att uppskatta liksom, och dela upp koncentrationen? Det har varierat mycket skulle jag säga. Det är något som jag har lärt mig med tiden också. Jag har liksom hittat det som passar mig. För det är olika för olika människor också. Det är vissa som kör väldigt mycket liksom komedi och underhållning. Sen är det vissa som är mycket mer fokuserade på gameplay och då blir det inte så mycket liksom chattläsande. Så att det varierar. Man får hitta det som passar en själv bäst. Det som man känner att man trivs med. Men hur stort är Twitch i Sverige? För det känns ju som att det har kommit ganska nyligen. Twitch är, alltså med tanke på hur få svenskar som finns i världen jämfört med alla andra så är vi faktiskt välrepresenterade på Twitch och bara online allmänt. Jag menar, alla som sitter där hemma som någonsin spelat online-spel har säkert träffat på svenskar. Jag menar, när jag körde World of Warcraft så träffar jag på svenskar hela tiden. Och med tanke på hur få vi är så är det ganska häftigt ändå. Och man känner det på Twitch också, så det är inte en fråga om hur stort det är i Sverige, utan jag tror att det är mer att just gaming inte är så mainstream, inte just nu i alla fall. Så det gör att det inte är många som vet vad det är för något. Just att det är så mycket spel det handlar om. P3, Sveriges Radio. Finns det andra plattformar som man kan liksom streama när man spelar på? Eller det finns andra plattformar också, men de är inte lika stora. Nej. Och hur upptäckte du det här? Det var genom kompisar. Och sen, jag körde ju World of Warcraft innan jag streamade. Och då fanns det lite turneringar som jag ville se. Och de råkar vara på Twitch. Så det var på så sätt som jag såg en del av det. Men sen har jag lärt mig det mesta efter att jag själv blev streamer. Men när blev det och varför? Jag hade precis tagit uppehåll från mina studier. Jag är fortfarande på en paus. Ja, jag med. 13 år senare. 4 år senare. Så jag tog uppehåll. Jag läste en civilingenjörsutbildning i data och hade läst 3 utav 5 år. Jag tog uppehåll, visste inte riktigt vad jag skulle göra. Jag hade intresse till spel och så. Och då var det folk som bara, men varför testar du inte att streama? Jag testade, tyckte att det var jättekul. Det var en hobby, tjänade ingenting. Jag tror att det var... Hur såg du ut i början? Hur det kändes? Allting, vad gjorde du, vad sa du? Du startade igång, nu startar jag live. Vad hände sen? Jag var jätteblyg då. Så att jag minns att ibland bara stirrade jag på mig själv i så här 10 minuter. Bara, jag vet inte. Men hur hittade folk dit? Hur blir man stor? Det är komplicerat. I början så var det var mina kompisar som var med i mina grupper. Så jag körde World of Warcraft och vi hade grupper där vi raidade, heter det, i spelet då. Och det är vad för de som inte vet? Att raida är att gå ihop så ett gäng kompisar och man går... försöka använda sig av alldagliga termer, men det är så svårt. Gå ner i grottan men det är väl att det finns liksom ett område, så kallad instans. Precis. Så man är typ, man kan vara 5, 10, 20, 15, jag vet inte vad maxgränsen är. Pers går ihop och så ska man liksom försöka klara av den här bossen eller den här platsen tillsammans då som en grupp. Exakt. Liksom. Och inte ha med någon Leroy Jenkins. Nej, helst inte. Du kan dina grejer. Ja, och då var det du brukade göra, liksom att ni gick ihop ett gäng och körde och då filmade du när du var med i den här gruppen. Liksom. Så eftersom jag streamade så visste folk om att jag gjorde det. Så att det hjälpte mig att få mina första liksom bas-viewers kan man säga. Och på så sätt så kom jag in i World of Warcraft-communityn. Började lära känna andra större streamers som på så sätt hjälpte mig också genom att hosta. Att hosta är att man liksom skickar sina tittare till andra streamers. Så det var såna grejer som gjorde att mitt namn liksom kom upp i, vad ska man säga, att det kom upp på tals. Så att folk började undra så här, vem är det här? Så här, vad gör hon för något? Jaha, så här, är hon duktig på det här eller vadå? Så det började så där. Och sen har det bara sakta men säkert växt skulle jag säga. Ja, men vad hände när du väl fick när du tittare som inte var dina vänner? Vad hände då? Fick du liksom en press på dig att börja prata mer eller hur utvecklades det därifrån?
Jag känner att även om min community växte så kände jag att det ändå var ett kompisgäng på något vis. Så vi hade ändå en väldigt close-knit community. Folk liksom brydde sig om varandra och jag hade liksom nolltolerans för dålig chatt. Jag ville ha folk som är positiva och snälla mot varandra. Det jag ville se, det som gjorde mig mest glad var att se folk hitta kompisar och bara göra saker som är kul. Jag menar, en av de mest speciella grejerna som jag har sett i min community är 2 personer som lärde känna varandra 4 år sedan som nu är förlovade. Va? Shit. Ja. Vad häftigt! Så de träffades tack vare min community. Så sådana grejer tycker jag är jättespeciellt. Verkligen. Ja. Men då, förlåt för kanske världens dummaste fråga, men jag är så himla nyfiken. Då går man ihop, kan man jämföra det här communityt med prenumerationssystemet på YouTube? Att man ansluter sig till att, och varje gång du startar igång en Twitch, då kommer det då kanske en Precis. Eller livestream. Folk som följer en. Så på Twitch heter det att man följer. Man följer. Ja, precis. Man följer personen, då ser man när personen går live och så vidare. Men man har, det finns ett prenumerant sektion också, om man säger så. Och där får folk kan prenumerera genom att betala $5 i månaden, och då får man lite extra fördelar. Som vilka då till exempel? Jag tror att den mest populära fördelen som de flesta brukar prenumerera för är emotes eller emojis. Så varje kanal har sina egna personliga emojis. Så jag kan liksom skapa mina egna smileys eller egna emojis. Det som jag brukar göra till exempel, det är jag har ett tema med en liten tecknad flicka med rött hår som ska föreställa mig då. Så jag har till exempel en bild som är när jag vinkar, som är hej-emoten. Så folk, när de precis kommer in i kanalen, så kan de använda den emoten för att säga hej. Sen har jag en rage-emote. Så om jag blir arg i spelet, eller när jag spelar, om jag blir arg, så kan folk använda den emoten. Massvis med olika emotes. Och folk kan använda den här i min kanal och på alla andra kanaler på Twitch också. Men när var det liksom du avgick från att det här var liksom en soft grej du gjorde till att du faktiskt började leva på det? För det är väl det du gör idag? Precis, ja, det gör jag idag. Jag tror att jag började tjäna pengar efter ungefär ett halvår, när jag hade växt ganska mycket. Jag hade fått väldigt bra kontakter med andra större streamers som då blev mina vänner. Och då började folk, de ville liksom kunna stödja mig. Och det var då jag bestämde mig för att ta emot donationer. Så det var något som jag inte gjorde i början. För jag ville inte streama för att tjäna pengar, för det kändes fel. Men när folk väl ville liksom stödja mig på så sätt, då sa jag okej, men vi testar det här då. Se hur det går. I början så var det mest bara små pengar, och det var för att köpa små saker, fixa bättre setup, liksom, bättre mikrofon, bättre dator och allt sånt där. Och sen efter ungefär 1,5 år, då började jag kunna säga att men nu försörjer jag mig på det här. Ja, du kom ju hit i en helikopter, så att det går väl ganska bra. P3, Sveriges Radio. Det är väl inte bara spel som du streamar? Nej, man kan streama annat också. Så jag brukar mest streama spel. Men om jag till exempel skulle åka på något event, till exempel DreamHack, det är ett event som finns i Sverige. Om jag åker på ett sånt event så skulle jag kunna streama IRL, som man brukar säga. Vad betyder det? Och det är typ som vlogging, fast live då. Så att man har kameran framför sig och man går runt och visar det man gör. Man kan sitta och äta mat, man kan träffa på folk och bara hälsa, vad som helst. Men det är väl relativt nytt, för i början var väl Twitch väldigt så här, vi ska inte ha massa skit, det ska bara vara spel. Precis. Jag tror att IRL kom ut kanske ett par år sedan eller något sånt. Det fanns inte förut. Är det engelska du alltid pratar? Ja, det är det. Det följs sig ganska naturligt. Ja. Att göra det. Ja, det funkar för mig, för jag är uppvuxen i Sverige, men jag läste i engelsk skola.
sen jag var 10 år gammal. Så jag är väldigt van vid att prata engelska. Jag har massvis med kompisar som inte ens kunde svenska när jag växte upp. Så att engelskan kommer väldigt naturligt för mig. Jag förstår, men du sa ju att du satt uppe nu i natt, vilket jag har förstått är en vana. Men är det så här att du bestämmer dig, okej, det här är mina fasta arbetstider, nu ska jag sätta mig ner och köra igång? Nej, utan det har liksom sakta men säkert bara blivit senare och senare och senare med tiden. Det började att jag streamade fram till liksom 2 på natten. Bara, det här är jättesent. Och sen blev det 3 på natten och sen 4, 5. Ja, jag vet inte ens vad det senaste för mig är. Jag har kört 24 timmars streams också. Shit. Herregud. Men när har du fri tid? Eller när jobbar du? Så om vi pratar schema så säger jag till folk att jag streamar 6 dagar i veckan och jag börjar runt klockan 7-8 på kvällen. Och sen har jag ingen liksom end time, jag har ingen sluttid, utan jag streamar så länge jag vill och orkar och känner för. Och det kan ibland vara 3 på natten, ibland 6 på morgonen. När har du semester då? Har du så här, hej guys, nu ska jag till Bali i 6 veckor, vi ses? Alltså jag kan ju ta semester när jag vill, men jag vill inte. Nej. Det är liksom, först och främst så tycker jag att det är så himla kul att jag inte liksom vill åka på semester. Jag menar, jag åker och reser väldigt mycket för att det finns ju en massa event som jag vill gå på. Så till exempel ska jag till USA nästa månad. Och jag kommer vara där i en vecka. Hur går det? Det börjar märkas att jag inte har sovit, va? Jag ska vara där i ett år. Jag åker om 6 veckor. 10 år. Jag är 27. Eller 66. Okay. Så jag åker om en månad och jag är där i en vecka. Vad ska du göra där i en vecka då? Så det är ett event, gaming convention, DreamHack Austin heter det, i Texas. Så jag kommer vara där, träffa andra streamers, träffa fans och bara folk, företag, vad som helst. Men när blev du, för det är väl en affiliation-grej med Twitch? Det är väl inte alla som streamar på Twitch som får tillgång till den typen av events? Eller blir inbjudna till den typen av events? Så just det här eventet är egentligen öppet för alla. Men som streamer så kan man bli inbjuden för att streama där på plats. Så den fördelen finns ju. Men själva eventet kan vem som helst gå på. Men när nådde du nivån av att bli få Twitch-kläd? Alltså nu är ju du Twitch, kan man säga. Man kan ju vara på Twitch, men man kan också vara Twitch. Ungefär som PewDiePie är YouTube. Man kan vara på YouTube, men man kan också vara en YouTuber. Så fördelar och liknande. Ja, men alltså bara generellt, när märkte du att nu vill ju Twitch se mer av mig? Ja, det var nog... Så jag blev Twitch-partner... så jag började streama sommaren 2014 och blev partner i december. Vad snabb du är. Det gick undan. Det gick ganska snabbt faktiskt. Ja, det gick bra för mig, som tur är. Och det var väldigt kul och väldigt spännande och väldigt nytt för mig också. För jag visste inte riktigt vad det liksom skulle innebära att bli partner. Jag minns att jag inte ens var redo på att ha egna emojis till exempel. Det är många dagens Twitch-streamers som lyckas bli partner. De har liksom emotes bara uppradade. Den här emoten ska jag ha. Men för mig var det liksom, men nu har jag emojis. Vad ska jag göra? Vilka emojis vill vi ha? Det var väldigt mycket nytt för mig. Så jag blev partner då. Och sen så för varje event jag gick till så kände jag hur vad ska man säga, hur mer viktig jag var. Med viktig så menar jag att jag fick streama på plats. Jag behövde inte kämpa lika hårt, för innan det hade jag försökt streama på olika events, men det var alltid svårt att få en plats där. Men nu så var det lättare att få plats, det var lättare att komma in på grejer. På bordet. Namnbricka, egen vattenflaska. Meet and greets, precis, vattenflaska, allt sånt där. Luxury. P3, Sveriges Radio. Avicii med Broken Arrows. Innan dess hade vi Extentation med Sadness på morgonpasset i P3, där vi hänger med Annie Fuchsia och snackar om livet som en gaming-streamer. Vet du vilka dina följare är? Vart befinner de sig? Hur gamla är de? Jag tror att
åldern är nog, de flesta är nog mellan 18 och 25 skulle jag säga. Det är svårt att se statistik bara sådär, men jag skulle gissa på ungefär den åldern. Men jag har sett folk som är yngre än så och jag har träffat på folk som är äldre än så också. Men ungefär där. Och sen när det gäller länder så är Sverige och USA de 2 länderna som är liksom störst representerade. Hur många är det som brukar kolla på en sändning? Eller som följer? Jag har 129 000 följare just nu. Oj! På Twitch då. Och sen har jag lite, inte lika stora siffror, men under 20 000, eller runt 20 000 på Twitter och men Instagram. Det är en del du. Det är en del. Det är en del. Men hur många är det som tittar per körning liksom, ungefär? Det är det som är svårt att se. För på YouTube så ser man ju så här många har klickat den här videon. Ja. På Twitch är det lite annorlunda. För där ser man hur många är det som tittar just nu. Just det. Så det är liksom hur många live-tittare har man är mer en riktig mått för det. Ja. Och där brukar mina siffror vara allt mellan 300 upp till 1000. Så det kan variera beroende på vad jag gör, vilket spel jag kör och så vidare. Men för när jag gjorde min sån här research på streaming och kollade så här lite, vad finns det, vad gör folk? Det jag noterade som jag tyckte var liksom specifikt för dig, som gjorde att man ville prata med dig och se vem du var och sånt där. Ditt community var så annorlunda från alla andra. Dels var det en god ton, vilket man inte ser så ofta. Och dels så hade du satt och drack lite och ni hade mysigt. Och liksom, men det var så här väldigt, du visste liksom vad folk hette, du kände igen folk. Det gör väl kanske många också. Men att det var mycket mer familjärt. Så jag har sett vissa som är lite mer, de är kanske i chatten men de skiter i streamen. Här kändes det inte på samma sätt och att det var bara liksom en annan typ av stämning. Ja, jag skulle nog säga att sen jag började med streaming så har min fokus mest varit community. Och med community så kommer det här att man lär känna namn, man börjar lära känna folk. Många av dem har jag träffat på olika events också. Många av dem har träffat varandra. Så det blir liksom vänskap och ibland mer än så också. Jag menar, det är ett speciellt fall som jag har från 3-4 år sedan. En kille och en tjej som träffades genom min community som nu är förlovade. Är det sant? Har du sagt åt dem typ att du vill ha deras förstfödda eller någonting sånt där? Nej? Jag ska vara gudmor. Nej. Jag ska få ett barn. Men vi har fått massvis med frågor. Jag måste bara ta en, känner jag. Okay. Från J. Sundelin frågar på Insta. Har du en snabb guide på hur man kan koppla upp sig och streama själv som hobbyspelare? Det laggar och streamen blir dålig. Okej. Det kan bero på fel inställningar. Det kan bero på ens internet. Det kan vara lite olika faktorer. Jag skulle först och främst se till att kolla vad du har för uppladdning. Se till att du har minst liksom 10 megabit i uppladdning. För det är väldigt viktigt att ha bra internet, annars går det inte. För det andra så skulle jag säga att man kan kolla upp lite snabbguides på YouTube som visar hur man ska sätta sina inställningar för att det ska funka på din dator. Och sen får man testa sig fram lite grann. Det är en sak som jag också fick jobba med i början och liksom ändrade inställningarna fram och tillbaka bara för att hitta det som passade mig. Så det kan vara svårt, men först och främst kolla internet. Se till att du har rätt uppladdning. Emil har hört av sig och säger grattis på födelsedagen. Det är inte min födelsedag idag. Nähä? Nej. Vadan detta? What the fuck, Emil? Så vi har memes i kanalen. Eller skämt kanske man ska kalla det. För folk som inte vet vad memes är. Eller vad ett skämt är. Varje dag är min födelsedag. Har det blivit någon sån här, är det en intern grej som ni kör? Ja, det har blivit så. Hur har det, alltså hur startade, var kom det här ifrån?
Okej, så ungefär, det måste varit 3 år sedan eller något. Det här har pågått länge. Så att om det var sant så skulle jag säkert vara 1000 år gammal nu. Men så jag hade en mod i min kanal som kunde ändra min titel medan jag streamade. Och då brukade han ändra min titel till It's my birthday today. Say happy birthday to me. Och jag satt där, spelade helt seriöst. Så är det bara någon som skickar en donation. Bara, oh my god, so happy birthday. I hope you can buy yourself a nice birthday gift with this. Och jag bara, va? Nej, det är inte min födelsedag. Så, vad fick dig att tro att det är min födelsedag idag? Men det står ju i din titel. Så det är därifrån det började. Folk donerade pengar. Jag mådde dåligt av det. Folk tyckte att det var roligt att jag mådde dåligt av det. Du köpte grejer för pengarna. Kom hit en helikopter sen. Och sen har det bara spårat ur på något sätt. Och nu har de nått er också. Gud vad roligt. Men vad dedikerade människor alltså. Ja, alltså min community är helt underbar. P3, Sveriges Radio. Mormornia har hört av sig och skriver: hej, fråga till gästen. Finns det några nackdelar med att vara på Twitch? Negativa kommentarer till exempel. Jätteintressant ämne i alla fall. Jo, det är ett jätteintressant ämne. Det är många som tycker att det är jobbigt. Det kan vara dåliga kommentarer, fula kommentarer, trakasserier till och med. Det kan vara, ibland kan det till och med bli läskigt när folk tycker att det är jätteroligt och försöka skrämma dig med att säga men jag vet vart du bor och försöker bara sprida personliga uppgifter och så vidare. Sånt händer. Men sånt händer allmänt på nätet, inte bara Twitch. Och det man får göra som streamer eller bara en personlighet på nätet rent allmänt, det är att ignorera och banna, skulle jag säga. Att inte ta åt sig när folk säger fula saker och bara fokusera på det som är bra, det positiva. Don't feed the trolls. Precis. Men hur ser din fritid ut? Har du någon? Går du på bio? Kan du gå ut och käka middag med kompisar? Sitter du i en park någon dag och bara solar? Jag brukar inte gå ut så jättemycket. Jag kan om jag vill, men jag tycker om att streama. Jag tycker om att spela spel. Så jag känner mig liksom glad med det jag gör. Och sen att jag också reser väldigt mycket gör att jag för det mesta känner mig ganska trött och jag vill inte vara ute så mycket. Men kollar du mycket på streams själv? Precis innan jag själv ska streama och precis efteråt så brukar jag tunna in och kolla in lite andra streamers också. Speciellt de streamers som jag skulle säga är kompisar också. Vem eller vilka är det som är störst just nu? Ja, just nu skulle jag nog säga att Ninja är största, the face of liksom Twitch. Han är största streamern just nu. Det pratas mycket om honom i mainstream media överallt. Han tjänar ganska bra också, va? Han tjänar ganska bra också, va? Ja, hans kanal har exploderat. Han var redan en ganska stor streamer, eller en väldigt stor streamer innan det också. Men just 2018 har hans kanal bara exploderat totalt. Och han är väldigt, väldigt duktig på spelet som han kör, som heter Fortnite. Så han har liksom toppklass gameplay, plus att han är en underhållare också. Och den kombinationen med lite olika bra val som han har gjort har gjort att han har lyckats väldigt, väldigt, väldigt fint just nu på sistone. Men vem är din stora liksom, streaming-idol, om du har någon? Det är en svår fråga. Jag skulle nästan... Den streamen som jag liksom sett upp till under flera år åtminstone, det skulle nog vara Sodapoppin, tror jag. För jag minns att jag brukade titta på honom när jag knappt visste vad Twitch var för något. Jag tycker att han var helt galen och rolig och samtidigt väldigt, väldigt, väldigt duktig på World of Warcraft som
är ändå liksom ett av mina main-spel. Ja, jag tror nog att efter att jag har träffat honom flera gånger, vi har pratat mycket också, och när jag ser hur mogen och hur hårt han jobbar, så skulle jag nog säga att det är nog han som jag mest sett upp till. Det är väldigt kul att se. Det jag kom i kontakt med honom var när han blir bannad från World of Warcraft då och då. Ja, just det. Det är ganska kul att se hans försök när han ringer till supporten och försöker övertala dem att det här är jag, det här har hänt. Du har också sett det. Det var jättekul tyckte jag. Vad ska du göra för något idag? Jag ska hem och sova. Men Annie, tack så jättemycket för att du var och besökte oss här idag. Och, tack så mycket hoppas att vi hörs igen. P3, Sveriges Radio.